Hebben we nog een paar? Trochę nie gotą nie. Kan vi byta där uppe eller? Kan vi byta där nere. Mm. När du levlar ibland. Kanske på trean. Stefan har svårt att trycka i bumpen. Electric Eye heter den där egentligen. Tryck på knappen där, sidan. Det är jättiska dörrar. Vi tänder runt där. Undra dörrknappen gör mellanvåningar. Men vi prover inte. Nej. Kanske dörrarna får upp för en stopp. Review. Typiska 90-talare. Två plus. 80-talare. Nej, 92 organiserat här. Vad var det här förut tror du? Vita, runda. Vet du vad? That's it.